Hej, välkomna ska ni vara till en Göteborgs vlogg. Nu åker vi. Wow, och då var vi framme i Göteborg. Nej. Vi står just nu här på Gotia Towers. Jag har så svårt att säga så här på eller i, vart är jag någonstans? Men vi är i Gotia Towers nu och det här är våran utsikt från vårt hotellrum. Ändå ganska nice, om jag får säga det själv, eller vad tycker du? Nice. Jag är så taggad! För vi ska till Liseberg! Grejen är att jag har aldrig varit i Göteborg. Det här är min första gång jag är så här långt ner i Sverige. Alltså jag har så jättemycket intryck nu, det känns som att jag är utomlands typ. Vad är detta? Värsta television här, vi har värsta draperi här. Hallå, man kan smykolla när folk badar. Det här är dagens outfit, jag har pyjamasbyxor på mig. Vi har värsta kylen och grejer. Åh, vi får cola och öl och grejer. Vi ska dricka här, kom igen. Alltså fett lyxigt, ja, fast det kostar att dricka det. Och för att den här Lisebergsvloggen ska bli någorlunda bra så har jag köpt silvertejp för att jag ska tejpa fast min kamera på min hand så att jag kan filma mig när jag åker grejer. Så nu ska vi inte vänta längre. Vi ses på Liseberg. Och nu är vi på Liseberg. Jag har aldrig varit här, så det är så här verkligen så här first time intryck. Och jag tejpar fast den här. Alltså man hör ju inte vad jag säger. Jag tejpar fast min kamera på min hand nu. Alltså jag kan göra vad som helst, så jag hoppas att jag får filma när jag åker. Vi åkte Balder nyss och fast jag hade tejpat min kamera fett hårt så fick jag inte filma. Så det var fett tråkigt. Men nu ska jag i alla fall testa åka den nya attraktionen som heter Loke. Och jag känner i mitt huvud, jag kan inte gå. Jag är i chock. Men jag känner så här, mina ben connectar inte med min hjärna. Jag kan liksom inte gå längre. Det var någonting som hände här inne när jag var där uppe. Och man var så här upp och ner. What the fuck? Nu ska vi äta och det kommer bli skitgott alltså. Var ska vi gå då? Hallå, vart är vi? Vart är vi någonstans? Jag vet inte vart vi är. Hallå, Amanda, hon tejpade ju runt så här handen. Oj. Fast hon var låg att ta av den. Eller hon fick ändå inte filma, även fast det var så jättesjukt. För att hans AEG-kraften är jättehög. Så det... Nu efter maten så mår jag fett... Så mår jag fett illa, så jag vill åka en lugn grej nu. Alltså jag kommer spy av maten. Inte av en karusell, utan jag kommer spy av maten. Inte för att det var äckligt, men det var asgott, men jag är så mätt. Okej, ändrade planer. Vi ska gå spökhuset. Jag undrar om man kan filma i spökhuset. Jag kommer göra det ändå. Vad ska ni göra åt saken? Ha! Okej, nu har vi bytt plan. Vi ska åka Colorado. Alltså jag vill inte bli blöt. Varför satte vi oss här för? Okej, vi sitter på Colorado. Colorado nu. Det går asnatt nu ju. Hallå. Wow. Alltså det går asnatt. Wow. Ja, men det där var skoj. Men nu ska vi hitta på något annat. Häng på. Nu ska vi åka Helix. Är Helix en berg- och dalbana? Ja, och den är man upp och ner. Är man upp och ner? Man åker i 100 grader. Åker man i 100 grader? Ja, nej, jag menar 90 grader. 90 grader? Ej, kan du vänta, bror? Hej då. Alltså jag tror att jag ska åka upp i rymden på riktigt alltså. Jag går in i ett rymdskepp nu. Nej, jag gick upp och sen så ska jag gå ner. Kan de bestämma sig eller? Varför skulle jag gå upp när jag ska gå ner igen? Jag vill inte, Felicia. Den var inte ens läskig, den var bara så jävla rolig. Jag trodde att man skulle typ känna så här i magen när man var upp och ner. Men alltså man kände ingenting, det var bara så här kul. Alltså jag hoppas att ni har hört mig nu när jag har pratat med er. Och hör ni min röst eller? Jag låter så, jag vet inte vad jag låter som. What the fuck? Hej, hej, Amandas vlogg. Hej. Tack så mycket, hej då. Där är Gotia Towers, det är där vi bor.
Och Felicia är jätterädd att den här kommer lossna. Jag vet inte hur segt det här hjulet är. Jag tror att man kommer sitta här typ en timme. Och det här hjulet är 60 meter upp i luften, så det känns ju lite så här. Lilla goma. Alltså så Tumblr. Alltså, kan ni kolla på det här eller? Solen bara lyser så fint och träffar hennes mjuka ansikte. Efter mycket av och men så har vi nu bestämt oss för att gå spökhuset. Ni som inte visste det, jag är jättelätt skrämd, verkligen. Hej youtuber! Hallå! Tode! Tode! Lägg hej då! Okej, jag håller på att bajsa på mig redan. Man skulle köpa en Egon. Man skulle köpa en Egon. Man skulle... Jag tycker det är jättebra för YouTube. Hej! Man skulle köpa en engångsbiljett till spökhuset. Och jag har inget kort, jag berättade det i min förra vlogg. Mitt kort det funkar inte, så jag kunde inte köpa en engångsbiljett. Så det blir inget spökhus, och därför är hon, den här lilla tjejen, ledsen nu. De är så lyckliga. Sitter vi här och äter glass. Skriv upp det. Och min kamera kommer dö när som helst, så jag måste avsluta själva Lisebergsdelen nu. Men jag vloggar mera på hotellet när vi är där. Så själva Lisebergsdelen är slut nu tyvärr, men jag kan inte göra någonting åt det för att det är min kamera som kommer dö. Så vi ses igen på hotellet. Och där så blev klockan 12 och jag har duschat och gjort massa saker här på hotellrummet. Och jag ska sova. Och när min kamera dog så spelade jag lite på så här chokladhjul och så. Och jag spelade en gång på ett hjul och jag vann. Alltså jag vann. Ser ni där eller? Jag vann en sån här Oreo-grej. Alltså det är bästa, jag skojar inte. Och sen så köpte jag den här. Alltså jag har någon grej för såna här koppar som är gjorda plast. Och så här plastsugrör som man återanvänder. Jag älskar såna här. Den kostade 79 kronor, men det är fan värt det. Felicia vann. Vad vann du? Eller du köpte en sak? Kaninöron. De är så här gröna, sen så är det rosa här inuti. Och de kan man ha på sig så här. Ska du sova så där? Ja. Kom med. Vi ska sova här på Gotia Towers till imorgon, då vi ska äta hotellfrukost på morgonen. Jag är så taggad. Alltså, så imorgon bitti efter vi har ätit hotellfrukosten så åker vi till Stockholm. Så jag tänker att jag avslutar vloggen här, för att varför ska jag filma när vi går på tåget liksom. Men jag vill ändå att ni ska se hotellfrukosten jag åt, så jag klipper in en bild här på det jag äter imorgon bitti. Mm, vad gott det ser ut. Mm. Så att, ja, det var det jag skulle säga. Om ni tyckte att den här Lisebergs-videon var lite bra, så får ni gärna gilla, kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Tode! Och godnatt!